God morgon internet! Jag är, lite, jag är lite uppskuttad faktiskt, för jag tycker det här är så jäkla bra. Eh, om du har följt mina stories så vet du att jag dag två på F8, Facebooks utvecklarkonferens, var lite entusiastisk över det hackathonet som de anordnade där. Eh, jag älskar hackathon rent generellt men det här var så bra. Dels för att det är så stort och så på riktigt, det är 144 000 dollar i prispengar och det är möte med eh, med Facebooks ledning och, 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 och så här. allting som brukar vara bra med ett hackathon. Och den entusiasmen som de här unga nördarna, som man hade flugit in ifrån hela världen, uppvisade. Det var verkligen en, en, en mysig känsla. Och en sak förresten som jag blev extra glad över, det var att av alla de här priserna så var det ett pris som betydde mer än någonting annat för, för de tävlande. Och det var, att, det var att de skulle få en en biljett till F8 2020, det var liksom det, var det viktigaste, det var att man fick komma på utvecklarkonferensen nästa år också. Men det som gjorde mig riktigt glad med det här hackathonet, det var ramverket för det. Alltså vad var det man tävlade i? Och det var, alltså målsättningen hade varit att utveckla någonting inom ramen för fyra av de globala målen, alltså FNs globala hållbarhetsmål. Det var mål fyra god utbildning åt alla. åtta anständiga arbetsvillkor och ekonomisk tillväxt. nio hållbar industri, innovation och infrastruktur. Och elva hållbara städer och samhällen. Och ni måste gå in och titta på eh, det de, det, alltså de tävlande bidragen och, och vinnarna och sådär. Det var 183 deltagare, det var 42 lag, det var 8 som gick till, eh, som gick till final eh, och det var en vinnare alltså. Och ni hittar det här på f82019.devpost.com. Alltså F8 2019.devpost.com, där kan ni läsa allt det här. Men det som gör mig så uppskuttad och exalterad idag, det är att jag har fått tillbringa tid tillsammans med Anna Lerner, som jobbar på Facebook. Hon är alltså en svenska, eh, jobbat runt världen, bott i Mosambik flera år, jobbat med eh, Världsbanken i flera år. Och sen ett år tillbaka ungefär, så sitter hon nu på Facebook, i Palo Alto, med uppdrag att arbeta med de här globala målen. Alltså Facebooks arbete med de globala målen. Eh, innan hon kom dit så kan man, man kan se lite grann av det tidigare arbetet på sajten som heter dataforgood.fb.com. Där man kan se hur Facebook har engagerat sig vid, vid kriser och, och hur man arbetar med, med det man kallar för, för disaster maps och och mycket sånt här gottet där man använder Facebooks data och teknik och smartskallar för att försöka göra gott för världen när det brinner till lite grann så här. Men nu i det som man då, arbetsnamnet är väl Project 17. Det man arbetar med där det är hur man långsiktigt ska arbeta med de globala målen och få in dem i Facebooks all verksamhet. Och Det, det som Ja, jag, jag tror ni hör att jag låter lite entusiastisk över det här. Och det är för att jag ser ju nu att, att det här handlar inte bara om att Mark står på scenen och säger en sak och sen i andra änden, shit vad balansen växlar här. Mark står på scenen och säger en sak och sen i andra änden så har vi en massa entusiastiska anställda och nördar, utvecklare som vill göra saker. Utan jag ser hur man bygger ihop det här också. Och en sak som Anna visade idag som jag tyckte var magnifikt, det var att man alltså har tagit och mappat alla de pågående projekten på, på Facebook just nu. Det är alltså hundratals projekt. Och så har man mappat dem utifrån hur väl de matchar mot, mot de globala målen. Och Det är klart att vissa av de globala målen, där, där träffar man inte speciellt rätt. Eh, ska vi se vilken värde vi skrattade det Jo, 14. Alltså hav och marina resurser, det som händer under ytan i haven. Där har inte Facebook sådär jättemycket att bidra med just nu. Men i princip i alla de andra, mer eller mindre, så kunde man se hur det går att hitta beröringsprojekt 立storo Utmaningen här nu för Anna det är ju naturligtvis att i ett företag som är drivet av att, att mäta vissa saker, och försöka få in liksom, hur ska vi mäta det här arbetet och hur ska vi få detta att bli på riktigt. Men jag var bara tvungen att berätta om detta för jag tyckte det var så häftigt och det var så mäktigt och det ger mig så gott hopp om, om utvecklingen framåt. Och kanske också att du kan hjälpa till nu och tänka lite grann på det här. Så utifrån allting som du vet om, å ena sidan Facebooks plattform, vilket kanske inte är jättemycket. Men dina synpunkter på de globala Målen. Du kanske jobbar i en NGO idag eller du kanske bara rent allmänt är tillsammans med Greta Thunberg engagerad i, i klimatfrågan alltså, Vad skulle Facebook kunna bidra med? Slangar det in via mig och så ska jag se till att Anna får reda på det här för att eh, här finns det potential. Jäklar vad det finns potential här. Eh, det här var sista En sak idag för den här veckan. Eh, när du ser detta är det fredag, eh, jag ska hålla lite helg och så ses vi på måndag igen. Och Tro nu för guds skull inte att En sak idag bara kommer fortsätta handla om Facebook. Men det kommer att komma ett par grejer till. För jag är inte färdigprocessad med alla intrycken från den här veckan. Eh, och Fortsätt kommentera, ställ frågor, och häng på. Eh, och så ses vi på måndag.